Här har vi Hans Grevas, kör Cosette Pommercy. Ja. Från innerspår om Anders Zachrisson kan få tillräckligt snurr på hästen här från början. Ja, han har ju en märklig aktion, Storobobka. Man tror att han ska galoppera hela tiden. Han liksom kavar sig fram och liksom jobbar. Kavar? Ja, så säger vi på Gävle. Ja. Får vi se hur det ser ut. Här kommer en kavande nummer ett Star och Bobcat, men det går inte tillräckligt fort i början, för det är nummer två Regalos som är kvickare i inledningen. Så är det galopp för The Good Boy ute i banan. Kommer Eldorett som har fått eld i baken, verkar det som, är i början i alla fall. Och är väl på väg mot ledningen, ser det ut som. Jag är med. Eldorett i täten. Det där var en snabb start. Det var en snabb start. Kenneth Hagstad hamna ute i tredje spår i första sväng. Punchigt på det, som man säger i Gävle. Ja, det kanske man gör också. Regalos ut i andra spår, och frågan är om man kan få överta ledningen. Och Kenneth Hagstad kommer inte bra. Andra ytter just nu för Delvin Gold, om inte Regalos får överta. Jag undrar, jag ligger på. Eldorett ser lite pigg ut i ledningen här, så det är tveksamt. Kommer det 500 meter och stannar klockan på då 13:06. Det var inte så svettigt som jag trodde. Nej, det var ju i och för sig då bara körning in mot svängen tills Eldorett fick ledningen, och sen har det ju dämpat sig. Två Regalos här på utsidan. Fyra Global Legacy, ryggledaren nummer 5 med Delvin Gold, och andra ytter, tredje ytter för nummer 4 Ego Spin, fjärde ytter nummer 11 Ekets Patrik, som följt nummer 9 Cosette Pommers. Sist i andra spår har vi nummer 10 Viduka Boko. Inga angrepp just nu. Tredje invändigt där har vi nummer ett Star och Bobcat som är piggvärre. The Good Boy följer sedan invändigt. Avslutar invändigt gör Linita Super Kalles nummer 7. När vi ger oss ut på den sista långsidan. Och känslan är att det inte går speciellt fort. Ja, satt han kvar, Kenneth Hagstad här. Nu satt han kvar med Delvin Gold i ryggen på Regalos. Och första varvet, 16:08. Ja, det var nog... vi får se om det löser sig här nu för favoriten. Ja, det vill till det. För galopperade hästen framför, ja. Regalos. Då kommer han in invändigt. Får vi se om det kan lösas ändå. Vi är mitt i slutsvängen. Det är full körning just nu. Det är Eldorett som är under press av Ego Spin som är på utsidan. Och Kenneth också finns som tre invändigt just nu. Lite prekär situation. Vilket Patrik är på gång också. Ja, det är en fin häst, men han kommer ju... vi får se här nu om... Eldorett har alltid en kommando. Ja. Sex Eldorett är främst. Delvin Gold kommer ner på innen här den sista biten. Och kanske kan få chansen. Eldorett bryter ut en ordning, men det går inte. För att det är Eldorett som vinner loppet. Nummer 6. Eldorett, tränad av Klaus Kern. Körd av Sybil Tinter till en fin triumf. Ja, absolut. Och här får väl Kenneth Hagstad ta på sig lite grann av förlusten, tycker jag. Allt är inte guld varje gång. Det här, om man, jag vet inte om man satt och sov eller varför han inte var uppmärksam på att de kom bakifrån. För att med tanke på det låga tempo så hade han ju varit tvungen att gått. Så att, ja, det är sånt som händer. Mm. 16:08 första varvet. Och även om man tyckte att Regalos kanske var en hygglig rygg, så 7 gånger pengarna, så... Har han en häst som kan gå en liten bit, känns det? Ja, jag vet inte om han blev överrumplad helt enkelt, vilket han inte borde ha blivit med tanke på att det var 700 kvar och det börjar närma sig, och då måste man upp sig utåt. Och som sagt, jag har ingen aning varför han satt kvar. Men, och vi behöver...